Jag har målat en klassisk saga, en once upon a time saga. Den utspelar sig i en skog med skatter som väntar på att bli funna. Det handlar om att prova saker och hitta din egen väg. Att bli mamma har påverkat mitt jobb på olika sätt. Både praktiskt, att jag kan inte sitta och rita en hel dag. Men också har det gett mig mycket inspiration. Barn har så mycket kreativitet i sig och de är så öppna och direkt kopplade till en källa av fantasi. Att rita och skissa fram kollektionerna i mina skissblock är en av de viktigaste delarna i min skapande process. Det är där jag bygger fram en saga kring kollektionen och utvecklar den. Att rita är också ett sätt för mig att meditera. Jag har testat många olika sorters terapi och meditationsmetoder, men att bara skissa och rita är det som har funkat bäst för mig. Jag dedikerar sagan till mina barn.